Hold on, stop das. Tremendous, vad i? Aj. Suget av i ansikt. Det är ju svept. Gör en 3 damage. Fan. Fy fan. Suga upp allt. Tandlådan. Suga upp honom. Det här var missplays. Han är god. Det var ett riktigt rejält missplay. Bam. Nice. Jag suger upp honom. Alltså kunde inte han haft 5 fucking HP eller? Det var så jävla svårt. Jag suger upp dem. Ja, vi har en plan. Kommer de? Det är värdelös jävla skit. Rotten! En bummare. Kallar han igen. Vad kallar han? Vad ruttnar han? Ruttnar. Fan vilket värdelös skott alltså. Fy fan. Dragondor. Ja. Åh oh, fy vilken tur då! Herregud! 5-12 ton! I helvete! Turen är ju med oss. Åh oh, fyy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 y
Valley. Nice. Business. Fucking shit. Va? Där kommer jag ju ta bort. Träfräs. Nu kommer bysten. Ja, gud. Kom igen. Ah. Ah.
Vet du? Ja, men du ska gå flöt alltså. Han ska gärna ha det. Nej, vad är det för skit alltså? Han är precis under 15. Fyll dem upp. En häxa. En hand. Nä. Fy fan, tänk om du får den här hovspelen. Men tid. Det. Välj. Gratis tröjträ. Nej. Evolve Ing. Han är god. Det är ganska bra, men jag vill ha högre alltså. I want better. Kom igen, ge mig en bo. Där är han. Fan. Vad är det för betalning? Det är rush. Hur passar den? Du är inte allting. Helvete. Dra på en bait. Bait? Lightning storm? Fan, jag hoppades på något sånt, men det är... En vulkan. Jag kan inte bevisa. Kom igen, snälla. Nej. Jag vet inte, det är lite alltså. Åh, fej. Nosse alltså. Nossa upp dem lite. Nej! Åh, nu böjer ni. Ofta du inte dödar läkarna. Låt han leva. Okej. Fan, oj, vilken value. Så ofta han säkert. Ja, jag har förlorat sig. Så vet jag. Tack. Har du ingen? Kom på ett nya kort. Du är OP i hela fallet, fan. Ja, får man inte köra Warlock här? Jo. Är det dags? Jag tänker inte. Nej. Jag ska inte köra den, va? Jag kör en rejäl. Jag kör en rejäl nu. Det finns inget bättre, tror jag inte. Ja, du får köra framför mig. Jag visste det. Du sa att du får köra en rejäl, visste jag det. En rejäl? Pumpa ut lite vässlor. Vässeltillverkare.
Och fy skrå. Byniga jävla kort alltså. Speak your peace. Evul. Dags att bygga. Men. Vesselsson. Det var. Fick du nu för god stuff? Inte så jag valde först. Jag glömde bort det. Jag glömde bort vad jag valde. Jag blev värdelös. Jag har en sån. Jag vässla. Oj fan vad brutal den är. Fy fan vad brutal. Jag vässla. Du kommer få se. Han skriver ut nästa term. Vad ser du? Oj. Nej, ska han. Kraftig lera lite. Nej, han skriver. Vad i? Counter! Vad fan ska jag göra mot den? Jag kan inte göra någonting. Spur ut en sång igen. Har ingen divine shield i däcken. GGV. Jag counterar mig med en jävla magmaraggare. Fan. Magmaraggare. Jävla menvöd alltså. Okej, här då. Det är bara den som bygger bäst som vinner. Åh, det här är brutal. Bygger bäst. Ja. Oj, jävla kycklingjävel. Just det, han fick en echo, jag tänkte inte på det. Charge mig. Den rusher. Jag vet inte så. Vad det? Raggen ska överleva alltså. Ja, han är ju tydligen kant. Jag måste nog överleva. Ja. Nej, inte en sån hora. Fy fan. Inte kul. Jag kan inte, man ska inte slå ihjäl den där. Två såna, vad i helvete? Det är vid. Jag kan inte göra någonting mot den. Jo, den har ju för fan rush ju. Ja. Ja, i. Jag vill ha Lias idag, ifall du skulle ha rushen. Ja, du har rush. Men den hade ett kommit. Oj! Jävla bäst. Vad är detta? Får inga vässlor. Får inte tag i vässlorna. En abbe. Jag är så ängel. Jag hade inte en till där. Mikrobot. Jo, där har vi. Åh fy. Ja, vulv. Hallå? Hallå? Sp-
Fan vad bara skräping nu. Fy fan vilken BS. Vad skräping. Åh fy, har du två sådana? Ja, jag vet inte heller. Åh fy skråen! Vad helvete. Du började bara lura. Jävla hydra. Hydraulik. Måste bygga. Ja. Drömma. Jag är exet alltså. Rekrytera två, tre bistå till och två. Rekrut. Jag har en plan här. Nej för fan. Jävla board alltså. Kommer du ett sving? Your magic shall not see. Ska vi räkna ihop med damage? Men att du fick två såna jävla, sån jävla hydra och sån jävla vibeworm, det är ju bara... Fan vidare asså. Jävla däckjävel asså. Två jävla katarin. Flyvit utom.